Skänk mig en tia. Tian var trasig och Lucian, han var knasig. Nu ska vi se vad som döljer sig bakom lucka nummer 13. Och det är Lucia, och jag hoppas på ett bra pris. Ja, som ni ser så har Lucian givit oss ett pris. Och denna dag är det en t-shirt, juledition, från Veritan. Och Daniel, vad ska man göra för att vinna den? Ja! Yeah! Välkomna tillbaks, eller välkommen tillbaks till mig. Skitsamma, skitsamma. Det ni ska göra är att följa oss på YouTube. Ni ska kommentera klar i kommentarsfältet på Facebook eller i Discord-kanalen hashtag julkalendern. Deadline 18.00, precis som vanligt. Ja, ha det bra. Hej då.